den kände sig för och börjar i moll, går sakta fram och tar det försiktigt, smakar på tonen för att få kontroll. Hon vill berätta något som är viktigt. Hon rör sig snart i en snabbare takt, rak i ryggen med raskare gång. Hon vet precis vad hon vill ha sagt och säger det med musik och sång. Visa min visa.